Mitt namn är Hamza Välkomna till podden Heltidsproffs. och det är ett mycket speciellt avsnitt. Eh, när jag bokade den så, så sa han att jag har inte gjort intervjuer med någon och du är nu den första och den enda jag kommer göra den här intervjun med. Så jag vill att ni alla spetsar öronen otroligt ordentligt och eh, lär känna dagens gäst som heter ingenting mindre än Pavel Cibicki. Vi kan börja väl med, med efternamnet. Det är okej. Cibicki. Men jag är van vid allt möjligt, så att det spelar ingen roll. längre. Här i Malmö det är det Exakt. Det är långt ifrån Cibicki. 27 år gammal, svensk-polack. Väldigt tydligt, man säga svensk-polack. Vi kommer diskutera lite val du har gjort längs liksom med vägen som har fått dig att bli i två. de har två olika lägren. Du spelar oftast anfall eller ytter. Mest känd för folk här i Sverige för att vara spelare för Malmö FF. Eller tidigare spelat för Malmö FF. Och sen har du gått vidare till massa andra lag och jag frågar dig om Pogon Chichin, som också är från Polen. Välkommen hit ännu en gång. så Vi börjar med att här, lära känna dig och ditt fotbollsintresse. Var började den? Jag började väl spela med alla andra. Man, är, man var fyra, fem år gammal. Tog farsan mig till Nydala IF. Nära och bra. Det roliga var att min första träning så sprang jag hem. Jag ville inte, vill inte spela. Men han var bestämd, tog mig till nästa träning och sen började jag det och där var jag några år. Sen gick jag faktiskt till FC Malmö. Sjukt nog finns inga av de klubbarna kvar idag. Men... Igen, det är ingen annan som känner på FC Malmö, vilka är de? Ja. FC Malmö, det var, var 10-12 tror jag att jag spelade i FC Malmö. Det var ett bra lag, många duktiga spelare. Och... Runt 12 år tog min pappa mig till MFF och sen gick jag hela vägen upp i A-laget och sen... Vad ska man säga? Att man blev proffs. Hur mycket minns du från tolv år framåt, alltså rent fotbollsmässigt? Oh, ja, jag minns det väldigt bra. Du vet. Jag var jag var, spinkig, du vet. jag var inte den. Jag fick inte alltid spela. Men alltid när jag kom in gjorde jag var faktiskt alltid mål. Det, det, var, det var en period när jag var 14 år. att Jag sa till farsan fasen. jag ska byta lag. Jag har fått spela. <laughs> Han var bestämd. Han sa Nej, du ska stanna. det finns inget annat lag. Var ska du gå? Det finns bara MFF. Så jag stannade och jag krigade på. Och det lönade sig till slut. Minns du processen för BNs intagen? Det visste en viss. Det var ett intresse. Så mig, det jag Min pappa tog mig till en träning i Kombihallen. Och så det är Pavel. De visste ju lite vem jag var. innan. Så, så började Jag träna, så gjorde jag det bra en vecka. Och sen, var jag, sen var jag inne. Mm. Så där, 12-14. Din pappa tvingades stanna kvar. Vad hände efteråt? Det började, sen, sen, sen började löna sig. Jag började spela mer och mer. Jag gjorde lite fler mål. Jag har aldrig varit en stor, stark, klok fotbollsspelare. Det, det, det har tagit mig långt. Och många blev vet U17 tidigare. Jag kom sista året. Uppflyttade U19. Jag kom sista året. Det, vet, det kändes att folk i min ålder, de, de jag spelade med blev uppfittade innan. Men det spårar mig på något sätt. Vet. Det, det spårar mig. Och jag, jag kämpade. Jag gav inte topp. Sen fick jag utdelning när Rickard Norling tog över MFF. Då var jag och spelade U19. Då kommer jag ihåg att det var någon, någon de spelare man, man hämtade in spelare från hela Sverige. De bästa. Och Sen var det vi från MFF, några stycken. Så hade vi en träningsvecka. Och den Jag kom ihåg den som igår Den träningsveckan den var... Det gick jättebra för mig. alltså jättebra Och du vet, Sista dagen Så la de en lista på väggen. Vem som skulle spela matchen. Vi skulle möta, de skulle möta någon Så kollade jag på listan. Jag var inte med. Tänkte, vad fan har hänt nu? Alltså, jag var duktig. Jag brukar inte säga att jag var duktig. Så kollar jag, jag, är inte med. Okay, så vänder jag mig om och ska gå. Så Erika nulling där. Så bara sa jag 'Pavel, du är inte med va?' Så, nej, jag är inte med. Hur känns det? Nah, det, det är tråkigt, vet jag jag var ledsen. Ah, men det är bara för att du ska möta West Bromwich med A-laget. De spelade då en träningsmatch. Jag fick den, wow. Så det var, det, var, det var häftigt. Sen fick jag åka med till... Lazio mötte vi också i en träningsmatch på Borta. Fick jag också följa med. Det var jag och Paco det, det var en häftig upplevelse. Och sen, sen gick det den vintern, fick jag ett lärlingskontrakt. För det första, det sjuka var att jag skrev ett ungdomskontrakt. Ett ungdom, jag, hade, jag hade ett dåligt ungdomskontrakt, dåligt ungdom, så jag förnyade mitt ungdomskontrakt Men veckan efter igen fick jag ett lärlingskontrakt. Jag skrev två kontrakt på en vecka. Så det, det, det var en häftig känsla. Det måste jag säga, det, var det. Hur var reaktionen av pappa som tvingade dig att stanna ja, kvar? när ville lämna? Pappa var mycket stolt. Han har, Jag svär, varje bortamatch, varje, varje match. Överallt. Han har varit turneringar i Tyskland, Holland. Överallt han har han varit med mig. Matcher, höger, vänster. Så det, han har varit där. Det, det Rickard Norling, röda förtroendet, två kontrakt på oss skrivna. Fortsättningen var...? Där var det bra nu. Nu är man lärling. Mm. Nu väntar man ju bara på sin chans. Det, det, man, man tränar, tränar med man får rutin, man får känna på tempot. Det, det, det är annorlunda. Sen, sen sitter man bara där och bara väntar. När ska man springa in på stadion? Får den är chansen. Du vet. Sen, jag tror, jag, jag, jag kommer inte ihåg, om det var ett tag, men jag tror jag debuterade mot Jävle, tror Jag fick några minuter. Och det, det, den känslan är den är häftig. Det, mm. det måste jag alltså, det, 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 det är något man har sett fram emot hela livet, att få springa in där. och och alla vet vad, vilka fans Malmö har. I alltså hela Europa vet man. så Det, det var något speciellt. Vad var det de det? Efternamnet, va? Ja, men det... det, det är känslan, vet, efternamnet, den är... Var det Cibicki eller Cibicki? Ja, hör, Cibicki först, men sen <laughs> Cibicki lärde sig igen. Så att det, men jag blev van i slut. Vet, man hörde ju allt möjligt, så man blev van. Till slut. Vad tyckte du, hur tog de emot dig? Menar, du är ny, du är på att bli testad. Passade han i A-laget? Gick du till mottagningen? Klart. Pavel är liten, spinkig. Ska han klara sig? Du vet, Jag har hört det snacket hela mitt liv. Jag är liten. Jag är jag liten. Ändå lyckades jag. Du vet, det... Allt sitter inte. Att du måste vara stor, stark, gå till gymmet. Ta 90 kilo bänkpress, ta 100 kilo knäbe. Du vet, Fotboll är fotboll. Allt sitter, antingen har du det eller så har du inte det Klart du kan träna upp det. Men här, jag, jag, jag hade det. Jag, inte att jag är världens bästa fotbollsspelare men jag är en klok fotbollsspelare. De sakerna, du vet, när jag ska gå in och så Jag undviker dem. för att Jag visste att... Det är klart, när jag måste så gör jag det. Men när jag inte har något att göra så ska man undvika Man ska göra det enkelt för sig själv. Och jag, jag, jag lyckades göra det. faktiskt. Du, du påstår dig själv var en klok spelare. Vad tror du Rikard Norling såg i dig? Jag tror det. Han älskar min finess. Jag var en små, du vet, Jag väger 70, 70, 75 kilo. Du vet, alla har alltid sagt att jag väger för lite. Du är det, du är det. Du, hittar något datan. du vet, men det var... Först när jag verkligen fattade, det var när jag kom till Leeds. Det finns en som heter Pablo Hernandez. Killen väger 68 kilo. Men om du tar bollen från honom, då säger jag grattis. Det, det var då jag fattade hur mycket jag äntligen övertänkte på att jag måste vara stor, jag måste gå till gymmet. Det är klart, gym, det, det är inte fel, jag sa inte det, man måste vara stark i benen, bålen och sånt. Men gå och ta 90-100 kilo, det var inte jag. Tyvärr, det var inte jag. Men man gör ändå och sånt inför säsongerna. Klart, och de klarar jag, de klarar jag alltid. Det var inte så att... Jag tänkte också mycket. Om jag blir så stark, stor som folk som inte kan fotboll... som alltid har påpekat. Kommer jag vara lika bra fotbollsspelare? Kommer jag tappa det jag är bra på? Det, det... det satt i huvudet alltid. Man tänkte, man övertänkte. Det, det är så när man är liten. Du vet. Man kommer från områden, man fattar inte. Du vet. Jag kommer ändå från Här det... <laughs> Hermodsdal är Hermodsdal. Vad betyder Hermodsdal för dig? Ja, men det är häftigt. Det är, det är där jag är ifrån. Det, det, det är där allt händer. Det var där man gick ut och spelade varje dag. Du vet nu, Nya tiderna. Min lillebror han, han spelar hellre Fifa. Vi var ute tre, fyra timmar om dagen. Spelade. spel. Det var tider. Det var kul. Vad motiverade din bror då till att gå ut och spela? Låt honom spela FIFA? Ja, men var, nu är det för sent. Men han är klok. Han, han är i skolan och sånt. Men du vet, det, ni alla ser mobiltelefoner. När man är tio, elva, tolv, då har du redan Iphone. På, jag, på min tid... Okay, jag är inte så gammal, men det, var, det fanns inte då. Vi närmar oss 30 snåret ja, ja, ja. så det vi är ändå en generation ja, mellan oss. Men det, det, det är annorlunda idag och det, det, det tycker jag är tråkigt. Där det, det faller många. Var lärde du dig att spela fotboll? På gården. Det är, det, är det, det är där jag lärde mig. Jag spelade med folk som var 90, 91, 92 Du vet Hade jag gått på träningarna, tror du det hade varit så bra som jag idag Aldrig. Fotboll började. Du lärde allting från gården. Det ska man aldrig glömma. Det där du lär dig allt. Teknik, finess. Där har du kul, där har du skoj. Där tänker du inte. Fan, där är du inte rädd. Där gör du det du är bra på. Om du inte gillar det, du gillar inte det. Men du, du är aldrig rädd för att göra det du är bra på. Och du vet, när man kommer till träningar, Då är en tränare. Det är inte alldeles. Det finns många fotbollsspelare som är rädda, som inte vågar. Fan, kommer han gilla det? Kommer inte han gilla det? Men när du är på gården och spelar, du är avslappnad. Det är ingen roll. Du kan tona vem som helst. Du, du är avslappnad. Det är då du njuter. Det är då du verkligen älskar fotboll. Det är det som ut att man älskar fotboll. Jag har sett att några MFF-spelare, jag vet inte om du gjorde det men typ så när det är off så brukar de gå ut på gårdarna och spela med, med grabbarna. Får hålla igång. Jag tror, inte, för, inte för att snacka så, men jag tror en, i Malmö är jag en av fyra som har spelat mest. Alltså. jag är alltså, sjuka tider. Vi hade latin, alltid fredagar och lördagar. Alltså, vi spelade från nio till tolv, och Det var varje fredag, lördag. Inomhusfotboll. Ibland det kom jag ska tyga 10-12 lag. Alltså. Det var fullt. Det är där du lär dig att spela fotboll. Så enkelt är det. det och folk som att det inte stämmer, de ljuger. Det är där du får grunden, fick jag i alla fall. Det är där jag blev en fotbollsspelare. När du blev Pavel, fotbollsspelaren, och gick och spelade med grabbarna i hallen på latin, var du inte rädd att någon skulle göra en extra hård tackling bara för att det var du? Klart vi hade ett bra lag. Jag ska inte sitta här, men vi hade ett bra lag. Det var, vi kunde spela en timme du vet, i streck slå alla. Och sen hade vi gjort det. För ibland förlorade en match så visste du att du ska vänta 30-40 minuter 40 minuter på att spela igen. Vi ja, hade ett bra lag. Det var kul. Du vet, det var då man uppskattade fotbollen. Jättemycket. Du vet, inga pengar involverade. Inget involverade. Du spelar för att det är kul, för att du älskar det. Det, det, är, något, det är något man saknar. Men frågan var bara, att tackla någon där, hårdare bara för att du var du? När ni ja, spelade det något ibland. ja, klart, ibland. Det hände, det, det hände. Och sen till slut... <laughs> jag kommer aldrig glömma. Vi spela en, det var en inomhusturnering. Då var jag i för fredan Vi gick och spela en spelade alltså en turnering. Så åkte vi, vi upp till Åtvidaberg. Jag kommer inte glömma. Så åkte vi upp till Åtvidaberg och förlorade den tror Jag, jag startade matchen, vi förlorade. Så tar då, då Daniel Andersson in oss dagen efter typ matchen och frågar om vi spelar turnering. Jag tror det var jag och Pa. Erdal kanske, om jag inte minns själv fel. Han har ett snack med oss. Vi gick och spelade en turnering. och Vi spelade en med a så, så vi gick och spelade en turnering i Landskrona. Så det, var, det var då man älskade fotboll. Då, då gick man och spelade hela tiden. det var chanser mff -sikuren. var rankade du den som lyckad eller misslyckad? Nej, absolut lyckad. Absolut. Det var, det var... Det var inte alltid jag spelade. Det var upp och ner. Jag, var, jag spelade det var, det var hela Champions League. Du vet, man fick hoppa in, spela, man fick assist i Champions League. Det var en häftig upplevelse. Det var något man hade drömt om. Alltså, vi, var, vi var bra. vi var bra. Men sen var det en period där man inte spelade. Och Då blev jag lite mogen och då började jag tänka fan. Sitta på bänken och inte spela. Du utvecklas inte. Mm. Så vad då jag tog ett beslut. Jag hade fler lag. Alltså. Jag tog ett beslut att gå till Jönköping södra. Du vet, det är ändå nykomlingar. Det är ändå steg bort från precis Malmö. precis kommit upp. Precis kommit upp. Det, vad ska man säga? Det, det är en chansning. Jag hade fler lag. Alltså. Det var inte, Jag hade mycket bättre lag att gå till. Men då kom jag in på den respekten jag har för den tränaren. Det, det är Sveriges bästa tränare. Det är Jimmy För Får södra? Uff. Du vet vem? Du går från MFF till Jönköping Södra. Du har ändå spelat Champions League, Du har ändå gjort inhopp, startat. Bor du inte allsvenska. Du vet, Folk tänker alltid vad folk ska tänka runt omkring. Fan, Man, han är slut. Han går till Jönköping Södra. Alltså, mm. Förstår du? Och Självklart, jag ska inte ljuga. Jag tänkte så. Och så. Men sen någonstans så tänkte jag tänkte ska jag bry mig vad du tycker vad han tycker, vad han tycker? Det är min karriär. Det är jag. Ska jag bry mig vad andra tycker? Hade jag brytt mig vad andra tycker jag har ramlat i psyket. Mm. Alla tycker ju... Pavel är si, Pavel är så. Pavel är dålig. Hur kan Pavel spela? Vet, det, det är sånt du får leva med som fotbollsspelare. Vad skulle jag göra? Du vet, Jimmy kom ner och träffade mig. Han åkte ner. Du vet, I Polen, eller? Nej, nej, nej det var i Malmö. Ja, okay, ja. Han åkte ner till Malmö, mm. träffade mig. Vi gick och snackade på ett hotell. Vet, åt något gott. Han sa... Han hade en vision. Han sa att Pavel, det är ju det, det är ju det. du ska vara anfallare, du ska spela. Det, är klart, han kan inte, det finns ingen tränare som kan lova att du ska spela spelgaranti. Men någonstans kände jag att han lovade mig att jag ska spela. jag bara gör jobbet och göra mitt... Så jag fick den. Det är som att han ger mig en garanti på att du ska spela. Mm. Jag, gick hem, jag sa till farsan att jag ska till Jönköping. Han sa vad ska du? Jag ska till uh, var spelar de? Jag visste inte. Jag sa de är i Allsvenskan. Han sa nej. Jag sa att de kom upp. Mm. Är du säker? Jag sa ja, jag, jag träffat dem och jag är säker. Så att, eh, jag stack dit. Och sen där gick det. Så det var tränaren som lockade över dig? Ja, det var för det. var Det måste jag, det, det var faktiskt i mitt elin, det, var det. Gjorde MFF någonting för att hålla kvar dig? Nej, inte just då. Det var redan att jag var jag redan var bestämd. Jag vet, jag, när jag bestämde mig för någonting, det... Det, det är en svag, det är en dålig egenskap. När jag bestämmer mig, även om det är rätt eller fel. Mm. När jag bestämmer mig, det, jag går. Mm. Jag, jag tänker inte på konsekvenserna. Du vet. Jag går, jag kör. Har du någon gång hänt att den mentaliteten har bitit dig i röven? Pff, man, klart. klart. Men när har tagit mig dit jag är. Det finns alltid positiva och negativa delar. Så är det. J-Södra, samma sak där. Ser vi det som en lyckad sejour eller misslyckad sejour? Nej, den är lyckad. Den är lyckad. Det, den är lyckad. Det, var, det var en rolig start jag fick, speciellt. Det var en, det var, det var en rolig start, du vet. Förstod du min gest? När jag gjorde du ja, så? Men det var i Malmö sen. Ah, var det var när jag kom tillbaka. Matchen ju. Första matchen, vi mötte Kalmar. Vi vinner 1-0, jag gör mål. Andra matchen, vi mötte Malmö. Jag svär, jag har sett fram emot den matchen. Men lyssna på den här historien. Den är... Nu ska man ta MFF. Jag bor i en etta. Det kommer sex vänner. Sex vänner, de, ska kolla, de kommer dagen innan. Vad händer? Alla ska bo hos mig. Alla ska bo hos mig. Jag bor i en etta. Jag har en säng. Jag har en, en soffa. Mm. Men vi är sex personer plus mig. Det är sju i en etta. Vad ska vi göra nu? Jag ber ringa alla, alla lagkompisar. Jag behöver, jag, behöver låna, jag behöver låna en madrass. Jag ringde en, vi kan hämta madrass. Jag ringde en till, vi kan hämta en madrass. Vi la madrassen på golvet. Alla sov. Jag lovar dig, jag sov. Den, den natten, du vet, de babblade, de snackade. Jag sov en timme, två timmar max. max. Vaknade. Du vet hur grabbar är. Vi är sju i en etta. De snackar hela natten, mm. si och så, jag, är dig, yeah. jag är bättre än dig. Och det var bra karaktärer i den. Jag vet inte, jag kan nämna Gagge. Yeah. Malmö... Uh, Gagge är känd i hela Malmö. Gagge var där. Vet, det, var, det, var en häftig, det var en häftig upplevelse. Gage, vi var många. Det var många nära vänner. Siad, Donny. Det var många av mina vänner. Jag tänkte en, och en halv timme jag ska möta M5. Viktigaste matchen. Men jag hade så mycket adrenalin. Att jag sa, kom alla så sov hos mig. Det blev så vi åt frukost. Hela den. Och nu, det viktigaste var... Du vet, man får inte komma sent till en samling. du vet, Om du är samling 17.30, du kan inte komma 17.40. Det går inte. Du blir automatiskt petad, eller hur? Så nu var det min första match. Så vi hade, jag, till, till arenan jag hade jag tio minuter. Okej, okay, det är en kvart kvar, jag säger att vi går. Kön, jag svär. Kön. 30 minuter max. Panik. Vad ska jag göra nu? då Doni, min vän. Han åker motsatt fil. Jag svär, mitt i hela alltså Jönköping, stan. Han åker motsatt fil. Han bara... Sorry, sorry. Han Han bara, han bara okay. Jag hade kommit för sent. Jag hade fått spela. Mm. Mm. Gå dit. Jag har så mycket. Du vet, jag är så stressad. Men när jag väl kom till arenan så jag släpp det. Jag sa att antingen det blir min livsmatch eller det blir det pankaka. Vad blev det då? Det blev en match jag aldrig kommer glömma. Vi vinner 3-2, jag gör två mål. Jag ska inte Vi var lediga dagen efter. Jag åkte hem som en kung med mina vänner. Jag minns inte om du firade. <laughs> jag skulle inte fira. Första målet jag gör, det är vid Malmöklacken. Så när jag gör mål, jag tar det lugnt. Men när jag gör mål, 1-1, så hör jag Pavel, din... Fulla ord. du vet. Pavel, din kuksugare. Pavel, din fitta. Jag är sjuk. Jag tänkte det här... Jag ska vara lugn och inte fira, men de ska skriva Pavel, din fitta. Mm. När jag gör 3-1-mål... De hade tur att det var på andra sidan. För att vata, jag, jag, jag hade inte brytt mig. När jag gör 3-1 så firar jag ordentligt. Och då bara... Jag mådde så bra. Vet. Jag mådde så bra. Den känslan kommer jag kom aldrig glömma. den. Jag mådde så bra. Hur reagerade MFF-fansen alltså, i efterhand? Hur var efterspelet? Alltså, det var Det var både bra och dåligt. Men alltså, det var... Jag brydde inte mig jag mådde bra. Och Sen du vet, jag var mycket hemma. Så jag åkte, Nästa vecka så mötte Malmö, jag Malmö och Örebro. Jag var ledig. Vi spelade dagen innan, så jag åkte hem. Så går jag på matchen, sitter med en vän. Kommer det två, två MFF-fans. Huliganer kommer någon fram till mig. när Jag sitter med min vän. Vad gör du här, din fitta? Stick härifrån, säger han till mig. Så kollar jag på honom. Så, Vad snackar då? Fita, du om? Din fitta, han börjar... Jag skiter jag släppte. Jag började inte bråka. Men så kände jag, jag visste vem det var. Så vet... Så de, de gillade mig, så de tog ändå emot mig. Det var en, en grupp. Så jag ringde. Jag sa... Så... De här kommer och... Inte gjort det jag blev inte rädd. Mm. Men alltså, jag spelar fotboll, vad ska jag inte, det är inte mitt fel att jag gör mål. De tog det personligt och kom och du vet som, 'vad gör du här din fitta?' Massa såna saker. Du vet. Jag tänkte alltså, 'skojar ni eller ni, menar mm. ni allvar?' Men de fortsatte. Men det sjukaste, de, de bad om förlåtelse dagen efter. Så att Det var, det har varit det var några som bortglömt. Bortglöm. <laughs> eh, jag tänkte Leeds. Hur fan hamnade du där? Det var ju... Jag kom tillbaka till MF efter Jönköping, Precis. skrev nytt kontrakt. Så spelade jag. jag gjorde det bra, jag gjorde den, den bisan. Det var, det var, det var häftigt. Mm. Jag var duktig. Och sen var det u Första matchen vi mötte, England. Jag var jätteduktig den matchen. Alltså, jag var jätteduktig. Andra matchen, mötde. jag började bra. Sen det dig... gick... Jag blev tuffare och tuffare. Jag var inte lika bra, men jag började bra. Så får jag en från min agent. Jag läste för tidningen. Lite. Jag tänkte, vad fan, vad ska jag Champions? Innan du ens själv visste ja, det? Ja, vad ska jag göra i Championship? De säger världens storfaste liga. Det kommer en timme, min agent ringer. Man säger, ja, det det, det, det stämmer, det finns intresse. Okay, jag tänkte inte mer på det. Du vet, Intresse i fotboll... Alltså. Du kan ha intresse för Manchester United. Alltså, intresse, mm. vet du vad det är? Det är, det är... Ja, luft. in här, ut Dagen efter igen, det så, de har lagt bud. Okej... Okay. Jag tänkte, okej. Okay. Malmö vill ha med. Det blir bud, Malmö vill ha med. Det blev. det blev fram och tillbaka, fram och tillbaka. Till slut. Min agent ringer mig. Ska vi? De vill ha det. Jag Tänkte Jag ju nej när jag var 17-18 år. Jag tackar nej till Holland. Jag var klar. Alltså. Det är också en sjuk historia. Jag gjort. Det är bara jag som kan göra såna saker. Kan jag kan återkomma till det. Men... Nu sa jag till Lizia. Vi kör, vi går. Malmö accepterar, de går. Jag åkte dit, jag tänkte vad fan? Jag åkte dit, skrev på. Skön känsla, du vet. Det är nu man äntligen känner att man är proffs. Det var en skön känsla. Att jag och Pavel skulle, ska ändå skulle gå för så mycket pengar. Det... Även om jag trott på mig, så trodde jag inte på att jag skulle bli såld för de pengarna. Jag trodde inte. Helt det. Jag trodde jag skulle gå för några miljoner men inte, inte den summan det blev. Så det, var en, det var ändå häftigt. Det var Det du leder lite in mig på, på en diskussion som jag tror de flesta som knappar in när de ser Pavel Cibicki, intervju med heltidsproffs. Det har varit det mycket skriverier om dig. Eh, Leeds grannkamp har hamnat i skymundan. Eh, och rubrikerna börjar röra sig kring situationer som hände lite längre fram. Efter spelet i Leeds, du spelade lite i Molde. Olle Solskjär var din tränare va? Ja, ja. jag spelade med Halland. Du spelade med Halland? Ja, ja. Monster. Sådana grejer hamnade i skymundan för att rubrikerna började ledas mot eh, en så kallad matchfixningshärva. Som de refererar till det i, i, på Sveriges radios eh, hemsida. Jag har läst och kollat runt. och Om vi bara tar det så här, vad är det som påstås? Det påstås att, här ska jag läsa ur min dator. <hör> Cibicki anklagades för att ha tagit emot 300 000 kronor för att avsiktligt ta ett guldkort kort i en allsvensk match 2019. Det var som påstås ska ha hänt. Enligt Cibicki handlar det om ett lån och han friades i tingsrätten. En eh, dom som har överklagats och målet ska upp i hovrätten nu den 27 november. Så det var som påstås och det var media har lagt upp och då blev blivit friad av tingsrätten. Vad hände? Ja, så det är... Det är tufft att prata om, det, men jag ska... Jag sa att jag skulle göra en intervju, så jag gör den här. Sen... Tidningarna kommer ringa mig. Det kommer bli... Jag kommer inte göra fler. för att... Så som de har målat upp mig, jag tycker inte det är okej. Okay. Så som alla vände sig i ryggen mig, det är inte okej. Okay. Vem lyssnade på min historia? Vem har lyssnat på mig som person? Fick du möjligheten att komma till tals? Alltså jag har jag fått... Alltså Alltså, jag har fått i tidningarna att de har velat ha en, en kommentar. Men du vet, jag vet, alla som är i detta rummet vet hur tidningar vänder och vrider. Hur, hur, Från hela första början, vems namn var...? Överallt, vems namn stod? Mitt? Överallt, vems namn? Pavel? Pavel. Vissa gick ut med bild. Du vet, jag, de, jag har tur att jag aldrig har blivit påverkad. Jag, är en, alltså, jag har aldrig brytt mig vad folk tycker och tänker. Hade jag brytt mig... alltså... Folk i mina skor... Jag vill inte säga vad som hade hänt och inte kunnat hända. Men folk i mina skor som inte kan ta hantera så som jag. Bara Gud vet vad som kan, kunnat hända. Så berätta med dina ord. Vad hände? Det var så här att... Jag, jag blev uppringd. Nej, det var inte så. utan Jag var i Polen. Mm. Jag var i Polen. Jag skulle till träningsläger. Okay? Jag ska på träningsläger nu. Så ringer min pappa. -"Polisen har varit hos oss." De vill, de vill komma i kontakt med dig. Okej. Okay. Jag ringer dem. Var är det du? Bla, bla, bla. Jag sa jag är på väg till eh, Turkiet, jag ska i träningsläger. Okej, okay. när kan du vara i Sverige? Jag vet inte, om en månad kanske. Okej. Okay. Sa jag vad gäller det? Ja, det? Har du advokat? Sa jag till advokat. Vad ska jag med advokat till? Jag skrattade. Vad, jag... vad ska jag med advokat till? Ja, du behöver en advokat. Ska vi ge den? Så jag har ingen advokat. Vet. Ja, jag ger mig en. Va? Så, så flyger jag till Turkiet, så ringer jag min advokat mig. Så ringer han mig. så, so, so, that, that, that okay, jag, så, du, där, vi måste komma in på förhör. Jag sa, jag är inte hemma, jag är i Turkiet. Bla, bla, bla. Okay. Jag okay, kommer hem, vi bestämmer ett datum. En helg. För att, det ska vara så lite folk som möjligt. Okay, så sa om att du var för matchfixning. Tänkte, alltså, jag, jag förstod inte, det. vet. Så okej, okay, jag svarar, du vet. Det kommer ett förhör. Jag svarar på allt. Alltså, so saker som jag inte ens behöver svara på. Saker som kan göra dåligt för mig själv. Men jag har ingenting att dölja. I alla fall, jag svarar hit och dit. Svarar på allting, så som jag ska. Svarar på efterhand. Att min advokat säger till mig alltså, Varför svarar du så? Du behöver alltså... Jag fattar inte. Det första gången jag... Gör, alltså, jag Han mig, i sitzen. Jag har jag aldrig, mm. aldrig haft med sånt att göra. Du vet, jag tänkte inte mer på det. Jag gick på ett förhör. Jag har varit på ett förhör bara. Ett. Jag tänkte inte med på det. Det går en månad, två månader, tre, fyra, fem, sex... Det har gått över ett år! Jag är på träning. Jag kom hem, min telefon är bombad. Åklagaren har väckt Okej. Okay. Han har väckt vet Jag ringer min advokat. Vad det? Han har väckt åtal angående detta. Fråga angående vad? Men jag har inte gjort... Alltså. Ja, men han har väckt åtal, det vet, och så och så. så tänkte okej. Okay. På vilka grunder? Liksom? Varför? Allt grundar sig på lån. Jag ska, jag ska återkomma. Mm. Yeah. Eh, så tänkte jag okej. Okay, det, det blev värsta kaos. Mitt namn överallt. Mitt namn överallt. Bara Pavel. Bara Pavel. Du vet, tidningarna. Bara Pavel. Och Sen lade de in flera fall, för de hade tydligen sammankoppling enligt åklagaren. Så okej. Okay. Men deras andras namn, de var häktade. När kom deras namn ut? Kom du ut någonting? Bara Pavel. Bara Pavel. Bara Pavel. Du vet Jag började bli irriterad. Bara Pavel. Du vet Jag brydde inte mig men nu blev det en smutskastning. Sen det, jag fick en känsla av att det, det så mycket om matchfixning. Höger, vänster. Okej, okay, nu, nu finns det en chans. Jag ska göra ett exempel. Det, det blev som att de ville göra ett exempel. I alla fall, det, du vet, jag brydde inte mig. Så, det, det, helt plötsligt, jag blev avstängd i Sverige. Fyra år, va? Från allihop? Nej, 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 jag blev avstängd i Sverige. Tills, jag blev, kolla den här. Jag avstängd i Sverige. Tills Rättegången eh, är avslutad. Jag tänkte... Okej, okay, det är... Alltså, vi får det överstökat efter det. Det blir normalt. I Sverige bara. Och vad de i, Sverige, I Polen de brydde de sig inte. De sa Sverige och Polen det är två olika saker. Du vet. Vi har inte med det att göra. Vad gör Sverige? De går till Fifa. Jag tänkte okej. Okay. Fifa stänger av mig. Tills det är över. Allt är över. Jag fick inte träna. De i Polen de sa eh, vi får inte träna. Vad ska jag göra? Jag måste, okay. Vad ska jag, ska jag sitta i Polen? Och jag har inte ens sträna. De i Polen kunde inte göra så. De försökte, de försökte skrämma mig. De vet. Vi, vet, vi vet hur det, kan, det slutar. Hit och de försökte, du vet. De lite. Men jag sa att ja, jag är oskyldig. Jag har varit oskyldig sedan dag ett. Jag är oskyldig till idag. dag. Vi går på rättegång. Vi kommer dit. Det är nu maj. Tror jag maj någonstans. Det börjar en dag. Fullt med reporter Dagen innan. Igen. Vi kommer in, det har gått fem minuter. Bild på mig. Bara Pavel i tidningarna. Bara Pavel. Jag var en liten... Alltså. Egentligen av allt, jag, jag är en... Alltså. Jag är ett namn, kanske. Ja. Men jag tycker att jag är ett namn, men det blev smutskastning. Pajkastning. Jag hade stark psyke. Alltså. Jag vet, alla vände sig. Jag lovar, jag svär. Alla vände sig. Alla, Pavel har gjort det. Pavel är si, Pavel är så. Pavel har gjort det. Okay. Varför vände sig mot dig så snabbt och så enkelt? <här> Man går i flocken, du vet. Jag lovar, att ingen har någonsin lyssnat på hur jag har mått. Har någon brytt sig? Och en, förutom min familj, har en människa brytt sig? Du vet, du behöver inte ens... Du kan fortfarande tro vad du vill. Du kan tro att jag är skyldig. Jag bryr mig inte vad du... du. Jag vet vad jag har gjort och inte gjort. Men är du en människa, ring. Fråga hur du mår. Du vet, en gest... Gud ser allt. En gest, det gör mycket. Det behövs inte... Hur mår du? Vet, ingen! Helt ärligt, jag ska inte ljuga. Ingen. Du vet Det var mycket den, den vävan. Du vet. Jag hade en tjej, vi var tillsammans åtta år. Det tog det slut. Inte på grund av det, men i samma väva. Du vet. Allt kom. Jag var tillsammans med åtta. Allt kom i en smäll. Hur mådde du då? Nu är det Hur mådde du? Ska Jag vara helt ärlig? 100. Jag svär på gud, jag mådde sämst. Alltså, vet du hur dåligt jag mådde? Jag ska inte ljuga. Jag önskar inte ens min värsta fiende detta. Jag mådde så dåligt. Ska jag ställa frågan rakt ut? Var mm. du självmordsbenägen? Alltså, jag ska inte sitta här och ljuga. Tankarna kom. Helt ärligt. Jag, jag, jag sa att jag ska vara ärlig. Jag ska vara hundra procent ärlig. Det kom. Jag har spelat fotboll hela mitt liv. Ska nån... På på påståndet var teorier. Vad åklagaren har teorier. Vad de tror. Jag har tappat... För i sfär, jag har tappat... Rättssystemet i Sverige har tappat det. Mm. Jag, jag tror inte på det längre. Att du kan gå så långt att kunna åtala och förstöra... Så jag har spelat i hela mitt liv. ...på nåt som inte stämmer. alltså jag, Det sjuka är allt åklagaren la fram som bevis hade jag bevis på att... Det inte stämmer, det, är det de säger. Alltså, de tömde min telefon. De hittade inget! De hittade bara det jag sa. Alltså, allt. Alltså Jag fattar inte. På teorier, på... Jag, vet, det, alltså, jag tappade respekt I alla fall, jag kommer sen. Men ja, jag, jag, tänkte, jag tänkte de tankarna. Jag svär, jag är ärlig. Jag, mm. jag, är jag ska inte jag vet jag, jag var spelberoende. Spelnarkoman. Spel, jag har mycket pengar. Jag har gjort det. Du vet, det, är, det är en drog. Det är, alltså, den är livsfarlig. Jag ska inte sitta här och säga, men många har problemet. Malmö är en liten stad, broder, och jag, jag är härifrån, jag är uppvuxen... Vi känner säkert samma folk också. Då var det en grej som kom upp på tapeten kring ditt spelberoende, alltså, är är man... spelberoende. Jag är har varit spelberoende. Jag sitter här stolt idag dag och säger att jag har varit spelberoende. Jag har förlorat miljoner. Jag har gjort det. Men jag är en dålig människa för det? Har inte du gjort misstag i ditt liv? Absolut. Har inte du gjort misstag? Jag gör misstag varje dag. Varje dag? Vi alla gör. Okej... Okay. Du vet, pengar, det blev, det blev fel. Du vet, Jag kom från ingenting. Alltså, inte jag kom från ingenting, men det var inte som mina föräldrar. De hade inte, de hade inte miljoner, de hade inte mycket pengar. Jag hade ingen... Mm. Du vet, det jag vet. inte folk ska tycka synd om mig. Jag är inte här idag för att folk ska tycka synd om mig. Du vet, i slutet av dagen, det är jag som har gjort dessa här valen. Det är jag som har gjort dessa misstagen. Det är inte någon som har kommit och sagt till mig, Pavel gör så. Det är jag Nej, själv. Vi snackar nu om det här med spelberoende. Exakt, det är jag själv. Jag har gjort det. Och jag är ärlig och säger jag har gjort det. Och det och det är... Alltså, helt ärligt. Sen jag började, 18-19 det är spel. Jag är ärlig. Och jag ska sitta här och alla vet om det i Malmö. Du vet. Jag är inte här för Jag har varit. Men... Bara för att jag har varit betyder det inte att jag ska straffas. för det, du vet. Och du vet, allt... Reklamer. Vad ser du? Alla fotbollslag. Speciellt när vi stannar i Allsvenskan. Alla Betting. Alltså... Och, du vet, fotbollsspelare. Jag ska inte ljuga. Av alla fotbollslag... då tre, alltså, Jag är snäll. Tre till fem till åtta spelare i varje lag som är spelberoende. Mm. Fotbollsspelare. Jag är helt ärlig emot dig, Osea, Men kan du se på mig? Det är lätt att dölja. Det är lätt att dölja. Folk... Det är ingen synlig sjukdom? liksom. Och folk... Det klassas som en sjukdom? Det är en sjukdom, 100% procent. Mm. Jag kommer få jobba med det, många, alltså, pff, kanske hela livet. Det, du vet, det kommer jag få göra. Men jag har fått så mycket negativt motgångar i livet att det stärkte mig. Du vet. Det, jag tog en lärdom på något sätt. Och det, jag är inte stolt över det. Men jag, jag kan stolt sitta här och snacka om det idag, för att jag har insett det. Mm. Och det det är, inte enkelt. det är inte enkelt att inse det. Jag skäms. jag skäms för mina föräldrar. Jag har att dem så mycket på grund av det. De har tagit så mycket skit på grund av det. Du, vet, man, när du, du lånar från allt och alla. Det, det är en ond Det går fram. Du lånar. Alltså, vad, ska, vad ska jag säga? Ska jag? jag har svikit jättemånga personer. Jättemånga. Men om man inte lär sig... Har du fått chansen att äta till dina misstag gentemot dem du lånat pengar ifrån? Inte allihopa, men en hel del. Inte allihopa. Och du vet, jag, vad ska jag säga? Jag skäms. Jag sitter här och säger jag skäms. Jag har fotbollsspelare som alltså, tjänar bra pengar. Det här är inte relevant egentligen, men bara för att få ditt perspektiv. Det spreds ett rykte i staden att du hade lagt mellan en halv miljon och en miljon på en tennismatch. Det, det, det är någon som har lagt det, men det här stämmer inte. Nej. Men... Inte jag, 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 långt ifrån. Nej nej nej, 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 nej. Jag har vunnit den summan. Det har jag gjort. Mm. Men det har varit på många tennismatcher. Det har varit på en, en lång period. Det var inte så att jag, alltså det, att jag la... Jag mm. la inte en så stor summa mm. som det gick i Malmö. Jag fattar inte. Men folk älskar... Rykten är rykten. I Malmö folk älskar folk att prata om mig. Jag vet, det var, kanske för att jag är en karaktär. Jag är rolig, jag är öppen. Jag, alla intervjuer när jag spelar fotboll, jag höll aldrig igen. Det bet mig i röven till slut. Men varför ska jag sitta och hålla i? Jag säger det jag tycker. Sen om folk gillar mig eller inte. Men det, det är en myt. Mm. Så mycket har jag aldrig aldrig lagt. Men jag har vunnit den summan. Det har jag gjort. Som sagt, det är inte relevant, men vi vill bara få det liksom här i skala för att klart. förstå eh, ditt dit, eh, beroende och ryktet kring det. Men om vi går tillbaka till rättegången, och rent konkret. De går till, till ett fall med dig där de säger... Nu det är det åtal. Okej... Okay. Du, alltså, du vet att du är oskyldig, men det är klart när, när man blir nervös. Nu ska jag gå in där, inne. Det första jag gör är... Kommer bara på mig, igen. Pff, Pavel, igen. Det går tio minuter. Och det Första dagen Det var inte ens om mig. Ingenting. Jag var tyst, jag sa inte ett ord. Tidningarna... Pavel. Alla tidningar, Pavel. Vissa. Jag ska nämna namn. Sydsvenskan. De går ut med, med mitt ansikte direkt. Om jag någon gång gör en intervju med Sydsvenskan... Jag... Harakiri. <laughs> om jag någon gång gör en intervju med sitt... Om de skulle om, Det finns inte en chans. Alltså, vad, vad är meningen? Att gå ut med mitt ansikte? Det jag inte för att jag bryr mig. Pavel Cibicki, alltså, varför? Vem, alltså, är det för att du vill ha klick, Men Bryr du dig om människan? Det är klart du inte gör. Men när jag spelar MFF och vill ha klickningar hit och dit, då, vem sprang ni till? Till Pavel! Alltså, du vet, jag, jag är äcklas. Förlåt, jag är eklast, men, jag är mening. Men jag har lärt mig hur människor fungerar. Jag är inte där 100% procent, alla människor fungerar men jag tar små steg framåt varje dag. Det kan jag stolt säga. I alla fall... Första dagen, ingenting om Pavel. Jag hörde... Min vän Jag hörde tre rum, åskådare, bara reportrar. Knappa, knappa, kameror. Okay. Första dagen, ingenting. Andra dagen, jag tror jag skulle snacka. Andra dagen. Jag svär. Jag snackade nio, tio minuter, Det var, allt. Det var ingenting mer. Och det var inte det. Allt jag sa... Igen, jag behöver inte säga att jag är spelberoende. Alltså, om du tänker efter... Använder ah, de mig. det som argument? Nej nej, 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 nej. Men det gynnar ju inte mig längre om jag berättar det. Men han, deras argument var att jag har tagit 3 000, 300 000 för att få ta ett guldkort okej okay. Det är huvudargumentet. Men månaden efter... Jag visste, det sjuka är att Det fanns skuldebrev också. Du vet, jag, man brukar alltid göra skuldebrev. Men denna gången, det var skuldebrev. Jag betalade tillbaka. Jag betalade tillbaka till samma konto. Jag fick samma konto. 300 000. Okej? Okay. Och inte nog med det. Månaden efter, jag betalade 100 000 också. Ränta för de pengarna. Var det teorin? Att jag ska ta ett guldkort för att låna 300 000. plus... Betala ränta, 100 tusen. Alltså, det går det in? Alltså, det går inte in i mitt huvud. Det, det kallas mut, muta. Det är det inte något man får? För mig, muta är ju... Ta 300, stoppa den i fickan. Men jag betalade från samma konto jag fick till samma konto. De hade allt. De hade allt. Mm. De hade allt. så höll inte den teorin i tingsrätten. Absolut Klart inte. Oh, men inte nog med det. Inte nog med det. De dömde våra telefoner. Och Det sjukaste var att när jag frågade om lån, att jag vill låna dem 300 Jag nämnde inte ens att det var till mig! Jag nämnde att det var till en annan fotbollsspelare men att jag går i god för det. Så i själva verket visste inte ens de som jag lånade att det var till mig. I själva verket, från hela första början. De visste inte att det var till mig! För att jag skrev, det är till en vän, men han är fotbollsspelare så jag går i god, 100%. procent. Att Du kommer få pengarna. Så de visste inte förrän hela den soppan, processen blev när de tämde telefonerna. Då fick de reda på det. De fick reda på under rättegången att det inte ens var till mig. Men förstår du hur sjukt det låter? Att jag och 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 Att åklagaren tror, för att jag tar emot en muta... Det är klart, det ser, inte... det, ser det ser konstigt ut. Det, det, det sa jag till och med. Det ser konstigt ut. Men vad ska jag göra? för att det ser konstigt ut. Vad kan jag hjälpa? Tidningarna nämnde inte, har inte nämnt att de, har spelat, de, de som spelat, de har spelat fler spel innan. Alltså flera flera matcher! att Alltså summa, det, var, det var inte stor skillnad. Att jag skulle ta guldkort, men fick inte. Varför, varför, varför reagerar de inte på att de har spelat fler gånger men de men, gick inte in? Nu helt plötsligt, det gick in. Så blir det matchkan, matchfixning, största härvan. Och efter jag hade pratat i tingsrätten, vad händer? Alla reportrar... Dagen efter var ingen var kvar. Det var två stycken. För folk hade fattat, folk hade insett... Efter, skrev skrevte någonting med när jag blev friad? Skrev det någonting? Vad sa tingsrätten? Vad friade om dig? Vad är argument? Det, alltså, det finns inga argument. Det, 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 det kan ju inte stämma. Det är klart, det ser inte, inte, inte... Vad ska jag säga? Det ser lite konstigt ut. Men... Ska jag åka dit för något som ser konstigt ut? Nu har jag smutskastat mig, pajkastat mig ni har gjort, Förstört mitt namn! Nu gjorde jag så att hela Sverige vänder ryggen mig Allihopa! Jag vet inte att folk ska tycka synd för jag bryr mig inte Men har någon, gång, har någon lyssnat på mig någon gång? Hur jag känner? Min historia, vad som är rätt och fel! Jag visste hela tiden jag, kommer bli, alltså, jag har inte gjort det, jag kommer bli frisk Men du vet, de två veckorna innan Domen, typ? Innan domen? Mm. Det var, alltså, var jobbig. Alltså. Alltså, jag vet att jag inte har gjort det, men du vet, så många oskyldiga sitter in och dit. Du vet själv, det, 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 det händer. Men nu hade vi så alltså, starka argument och bevis. Att det var inte teorier, det var bevis. Tömde min telefon och allting. Jag visste hela tiden. Men, du vet, jag sa till jag att jag kommer, att bli, fri, att, vilken, för du kommer att bli du vet. Vem lyssnade på mig? Vem brydde sig om mig? Brydde sig någon? Mm. Ingen. Än idag? idag, nu när jag är friad! Det blev andra vibbar när jag gick ut i bestånd. Folk kom fram och sa att jag visste att det skulle bli friad. Klass, de... Malmösyndromet. Mm. När det går bra, alla är där. Ja, klar. Men när det går dåligt, ingen är här. Mm. Så att det var... Det var tufft. Och du vet, när jag var fri, jag tänkte att yes, jag är klar. Men jag fattar ju inte att det finns huvudrätt att Precis. folk kan överklaga. Inte nog med det! Du har två veckor på dig att överklaga. Mm. Vet du vad åklagaren gör? Sista dagen klockan 17.00. Överklagar. Okej, okay, nu ska jag komma med nya bevis. Ja, så? De, de, fick till, de, vet, de fick till första september på sig. Jag får inte spela fotboll. Det är inte slut. Jag får inte spela fotboll. Jag blir friad. Jag får inte spela fotboll. Vet du hur ont det gjorde? Och du vet... Du de var många... din enda vän, fotbollen? Det är klart! Det var det, du vet, man är avslappnad. Man tänker inte. Jag svär, när jag är på träningar, jag tänker inte på något, du vet, Jag är i min egen värld. veckor... Och... Efter två veckor fick de till första september på sig att komma med nya bevis. Okej, okay, jag väntar till första september. De kommer första september. Vi har inga nya bevis. Vi tycker att tingsrätten har gjort en fel bedömning. Tänkte alltså, jag tänkte, nu, nu de vill de jävlas. Nu, det, det, nu det är det inte okej längre. Nu, jag, alltså, du har missat en detalj. Vem är det som anmälde dig? Det var, jag själv har själv ingen aning. Men jag tror det är någon... Förlåt, det är nån... Nämner de nåt namn? Är det, någon förbund, det, är det... Men det var förbund? Det var, jag tror det var Unibet som plingade okay. först. Mm. Plingade eller något mm. till... Jag vet inte om det var polisen eller deras grupp. I alla fall de plingade. Det blev en soppa. Det tog tid alltså. innan jag gick på förhör. Det tog fem månader. Sen efter det, det tog ett år. De letade bevis i ett år. Jag tror de letade. Jag svär, De kollade mina konton. Alltså, jag tror de kollade... Alltså, allt? Alltså, allt! Och jag sa kolla! Ta min telefon! Jag sa, här. jag sa åklagaren, vill ha din telefon? När jag gick in. På, för, här, ta den. Vad ska jag jag Gå in, kolla. Gå. Vad jag skriver med min tjej också om ni vill. Fattare, jag, alltså, jag, ni kommer inte hitta, för det finns inget, Jag har inte gjort det. I alla fall, du vet Nu kommer Kom, inga nya bevis. Jag tänkte sköt fram den till huvudet till 26 november. Allt för att alltså, jag Jag har tagit det personligt. Det är nu det gäller, för att jävlas. Jag, du vet, jag, jag är oskyldig. Du behöver inte tro mig. Du behöver inte tro mig. Jag vet vad jag har gjort. Jag vet vad jag har gjort. Och jag, jag, jag tycker inte det är, det är okej. Okay, okej, okay. Klart folk tror på vad folk skriver. Du vet Flashback och sånt. Du vet, jag mig inte mig. Du vet, flashback, Men det var alltid nån... Han tror du har gjort det. Du vet, det kom alltid snurr. Men det sjuka är att ingen frågade hur jag mådde. Inte en människa. Vet du? Inte en människa. Och du vet, jag ändå Någonstans många. säger du att du inte bryr dig om vad folk åsikter är och så säger du att ingen frågar om hur de mådde. så tror jag ändå att du hade velat höra den frågan även om du bryr dig om Klart. vad folk tycker. Tror mig. 100 procent du vet tanken alltså även om du har en baktanke om du tycker du, du känner mig bra du tror fan Pavel, du har gjort det du ser inte du tror du har gjort det men vad, vad skadar det dig jag frågar hur mår alltså mm. jag svär han alltså, sa alla jag ska inte ljuga för dig alla det var samma Det med min kjär, men det vet jag vad jag menar åtta år mm. åtta år man ska inte bort åtta år du är det. Hur, ska, hur ska jag inte tänka på... Vill jag vara kvar? Vill jag vara kvar här i den här världen? Jag är inte här för att folk ska tycka synd om mm. mig. Jag vill bara prata ut och säga att det, det är okej. Okay. Att vara spel, spelberoende det är okej. Okay. Du ska skämmas, ja. du ska skämmas, Men det är en sjukdom. Du ska skämmas men det är sjukdom. Du ska inte vara rädd för att kunna säga det öppet. Du ska inte skämmas, för du gräver bara din grupp. Gräver, gräver, gräver. Till slut, du kommer inte... Den är så djup. Du kan inte ta det ut. Och du vet, alla reklam, alla svenska lag. de är hicklar allihopa. Får ta sina pengar. Alla land. Vi förebygger, vi... Man gör inte ett piss. Jag vet inte vad de gör, inte ett pris. För Jag säger till dig, 35... Okay, jag är snäll. Vi säger 35 i varje lag. Spelnarkomaner. Förlåt, men det är, mm. det är så det är. De, de bryr sig inte ett tis. Så Öppet säger om ni är så coola, alla alls svenska. Ta tag i det, för det är farligt. Det blir större och större. Fler blir spelberoende. Alltså alltså det, förlåt, men det, man ska inte jämföra saker. Men det, alltså det fan, vad Ska man säga att det var en knack? Men förstår du? Det, det, det är ett beroende. Du kanske gör samma kick som knark. Jag vet inte. Det, är, det, är inte, men det är ett beroende. Du vet, jag... Till slut jag gjorde inte längre för kicken. Du vet, jag brydde inte mig om jag, om jag vann, Förlora. Vet, jag gjorde det bara, vet, Tristess, det åker till ett nytt land. Jag var inte stark mentalt. Jag trodde att jag var stark. Du sätts måste... på prövning när det åker bort från alla ett helt nytt land där du inte spelar varje helg. Du tränar, men du, du vet att du är bättre än han, men du får inte spela. Han vill, träna en Nej, Du ner. Det, det är så på är. Du måste vara stark mentalt. Jag har gjort några misstag. som jag hade kunnat skriva. Bör, tillbaka min tid... En sak jag hade gjort som jag tror jag kommer att ångra hela mitt liv Det var att jag inte drog med mig av min tjej när jag stack till lite. För att? Flytta med mig. Ha sällskap på nån nära dig. Det blir annorlunda. Ja, du vet. Det är, klar, det är jobbigt att säga att hon ska kasta hela sitt liv. Mm. Men är vi menade för varandra, så är vi menade för varandra. Förstår du? Jag var själv. Jag var ensam. Det är inte, jag kommer aldrig hela mitt liv säga att det är hennes. Aldrig. Men jag skulle stå på mig och säga, älskling, du ska med mig. Förstår Du Då hade behövt det? Liksom. Jag tror alla behöver det. Det är ensamt. Det är viktigt. Och det... Vad brukar man säga? Det är lätt att vara i spelberoende, hur har du handskats med dig idag? Nej, men det i är... det. Man har gått på terapi. Alltså... Är du fri från det dag? Jag spelar inte, men det är, Vad är det? 10-12 alltså, månader. Men... Är jag stolt över det? Nej. Jag, jag kan vara stolt när jag är 50 år och säga att jag har inte spelat på 25 år. Då kan jag vara stolt. Nu är det, det är... Det, det är en process det. fortfarande. Det kämpar med det varje dag. Var Starkt. Men... Allt som helt runt omkring... Alltså, det, jag vet inte hur jag ska förklara. Det känns konstigt att säga, men det har hjälpt. Du vet, det, man, jag har fattat. Alltså, vad, alltså, vad vill, du? vill du vara kvar? Vill du leva? Vill, alltså, du måste. Du vet, man har att sina föräldrar. Mina föräldrar, de går och jobbar för 15 16, 17 000 ut i månaden. Alltså, förstå, att jag, att jag kunde spela bort det på en timme. Alltså, förstå, man har tänkt... Inte att jag är vuxen. Alltså, jag, det kommer att ta tid. Men man måste prata. Du måste kunna prata, med att våga. Det alltså, håller du det inom dig, det blir bara djupare och djupare. Och det är inte enkelt. Jag ska inte säga här att jag är jättekul bara för att jag kan prata om det. nu. Jag var rädd. Jag, jag pratat inte 5, 6, tio år Jag inte med någon. Alla visste det. Du kan ha en tanke, en hum. men du kommer inte gå fram och säga... du är spännare. Alltså, Låt mig hjälpa dig. Typ. Nej. Mm. Förlåt, men man gör inte det, även om det behövs därför man gör inte det. Och det vad ska jag säga? Ja, det, det var tufft. Tingsrätten. tingsrätten friar dig. Hovrätten de säger att de har nya bevis. De har inte det. Så i princip, det som spelades upp i tingsrätten exakt samma sak spelas upp för hovrätten. Mm. Så du går in med vilken magkänsla? Ja, jag som sagt. Jag är oskyldig. Men du vet, vad spelade för roll? Jag är oskyldig. Svenska fotbollsförbundet är större än rättssystemet. De går ut och stänger av mig i fyra år! Alltså, Från all idrott i Sverige? Du vet nu längre, det var inte, jag vill inte ens skratta, jag vill inte ens gråta. Jag, alltså, jag blir mållös. Varför gör man inte det här? Varför gör man inte det här direkt i januari? Stänger av mig i fyra år. Varför? Kan du svara mig, varför? Ingen aning. Jag de, kan de, ingenting om rättssystemet de, på nej, det sättet. Ja. De säger vi väntar på tingsrättens beslut. Ja. Yeah. <laughs> jag blev friad i tingsrätten! Sen, du vet... Det, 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 jag vet inte... Det, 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 hon, hon har varit... Du vet, när man, vi har mejlat och sånt. Hon har varit så otrevlig också. När man har mejlat... Jag har känt att det här är personligt. Du vet, det här är, nu vill man bara sätta dit mig. Man vill göra ett exempel. Du vet, men du kan inte göra ett exempel på en oskyldig människa. Det, går, det blir fel. Om du läser... Jag är oskyldig i tingsrätten. Men du säger Sydsvenskan en liten notis. Pavel avstängd från all fotboll i fyra år. Men varför tar man det till tingsrätten? Vad är poängen med tingsrätten? Vad är poängen med hovrätten? Men vad är poängen? Om du ändå kan stänga Om du ändå kan ta lagen... Alltså, om du är större än lagen, mm. du kan göra en egen bedömning. Men Uppenbarligen var de mot större än lagen för att du blev friad. Ja, ja, men det spelar ingen roll. De har ändå stängt av mig fyra år. Nu fick jag gå till riks. Jag fick ju... Till Riksidrottsdisciplinnämnden, det är en okay. helt annan organisation. Fick jag gå och överklaga? Men ska jag behöva göra det? Jag är ju frikänd, jag är en fri människa! Okej, okay, jag är inte hundra för det är men jag är fri. Alltså, hur kan... Alltså, för, förlåt, det är därför jag... Jag förstår mig inte på Sverige, jag förstår mig inte på Svenska Fotbollförbundet. Men vet du vad? Du vet alltid när jag spelade i MFF, det var någon, någon som alltid hade ett sånt... Sån vimpelplakat. SV, mafia Jag tänkte, vad fan snackar de om? Jag, tänkte, men jag vet vad de pratar om. Du vet, hur man vet, gör med publiken. Vet, jag vet vad de pratar om. De tror att de är över alla andra. Men det är fel. Men, det, men Återigen, tänker de på mig, hur gör man? De bryr sig inte. En allsvensk comeback, den är nu helt obefintlig. Jag, jag sa till att jag är 27 år gammal. Jag har förlorat sex månader. Nu det är det huvudet. Jag vet inte. Många, många har sagt på slut. Men när jag sitter här idag dag, minut, Jag kommer, Jag kommer att jag kommer, jag kommer bli ännu bättre fotbollsspelare. Jag vet om det. Jag är inte orolig för fem öre. Jag vet att jag kommer bli en bättre spelare. Och Jag bryr mig inte vad folk tycker. Och alla kan döma mig. Alla. Du kan fortfarande tro, även om jag... Det vet, även om jag blev frikänd i tingsr. Folk jag ser på stan... Du är skyldig. Jag bryr mig inte. Jag fick rätten på min sida en gång i tingsrätten. Jag ska få det i hovrätten en gång till. Och Sen vad folk tycker och tänker, jag bryr mig inte. Men det jag tycker är fult, det är det Svenska fotbollsförbundet gjorde. Jag, jag bryr mig inte om de bryr sig en, inte. Men det, det är slag under bältet. Att stänga av mig på fyra år, även fast jag är frikänd. De är större än lagen. Det är, för mig, förlåt, men det är ett stort skämt. Det, det är vad jag säger. Det är ett skämt. Har du en agent fortfarande vid din sida? Nej. Men... Det, vad, ska jag, vad ska Så du jag... jobbar solo nu? Du heter själv. Ja, men du vet. Så fort jag, är, jag är en bra... Alltså, jag ska inte säga att jag är världens bästa, men jag är en bra fotbollsspelare. Jag är ingen dålig. Jag hade inte gått till lid, jag hade inte varit i håll. Om jag inte, inte hade varit en bra fotbollsspelare. Jag kommer inte ha problem. Jag har två, halvt år kvar i Polen med kontrakt. Så, nej, så... Med pågång Cecin? Exakt. Så att jag... Jag vill, bara, jag vill bara påpeka en sak. Även om du sitter hemma och lyssnar och inte har problem som jag. Är du spelberoende? Prata om det. Det är inte skämmigt. Det är inte skämmigt. Ta dig ur det, du kommer må bättre. Du kommer bli en bättre person. Men du måste inse det. Det är som psykisk ohälsa. Exakt samma sak. Varför ska du vara rädd och prata om att... Psy det är, det är inte, så fort du skäms, det är då du mår dåligt. Prata ut. Så som jag är här idag. Jag pratar ut, jag svär. Jag vet, nu är jag mår... Jag har haft en klump i ett år i min mage. Och om folk vill välja att lyssna på detta, här, de får göra vad de vill. Men en sak jag har lärt mig är du ska inte skämmas om du är sjuk, har något problem. Prata, det hjälper. Var ser du att du är efter hovrättens dom? Du kommer få se mig på en fotbollsplan. Och du kommer att få biljetter så du kan vara på plats och kolla. Du har mitt ord på det. Är det lämpligt att av avsluta intervjun nu? Ja, jag tycker jag har sagt mitt. Och jag uppskattar det. Det var, det var kul att komma hit. Kul att få göra det till någon annan än, än tidningarna, för jag avskyr dem. De är hycklare allihopa. Förutom så... en, Erik Niva. Jag älskar honom. <laughs> Han älskar jag. Tack så mycket, Paffur. Tack, tack. tack.